Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra någonting som är så jävla korkat. Gör inte det här hemma. Therese Lindgren gjorde det här. Det här får ni aldrig göra hemma. Jag beställde hem exakt samma kit som henne och jag har nu skjutit upp det i typ 6 veckor. Det här är ett lash lift kit och jag ska testa att laminera mina ögonbryn. Det här är alltså en teknik där man permanentar ögonbrynen helt enkelt för att kunna göra för att kunna flytta dem. Jag vet inte ens varför jag gör det här. Therese Lindgren sa gör inte det här hemma. Det gjorde skitont. Jag såg irriterad och röda bryn och fick och allting och jag bara jo men visst, det gör vi. Så jag tänker helt enkelt det här är ett lash lift kit. Jag rekommenderar inte er att göra det här hemma. Och det är alltså för att permanent göra ett lash lift helt enkelt. Och jag ska använda det här på brynen. Och jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Så här ser alltså kittet ut. Alltså jag ångrar mig redan. Det här kommer göra så jävla ont, jag bara vet det. Så har jag vi satt en sån här på baksidan på svenska då. Så jag satt den här på mitt spegel. Så det första då som man ska ta och göra är att använda steg nummer 4 som är cleanser för att rengöra olja, damm och sminkrester. Jag använder ju inte längre bomullsrondeller så jag har inga hemma, men jag har lite såna här, ni vet, wipes. Så jag tänker att jag häller på en sån och lite rengöring då. Alltså varför gör jag det här? Rengöring på då. Jag ångrar redan mig. Varför ska jag vara så jävla nyfiken på saker? Tänk om jag förstör mina fina fluffiga bryn nu hörni. Innan vi kör på första perm solutionen då, så här är det då mina bryn ser ut. Jag kan borsta dem lite grann, de är långa och oplockade nu för att jag visste inte om jag... men du vet så. Men så här ser de alltså ut. De är rätt så, men de är liksom, de vill inte alltid som jag vill. Så jag tänker att det här kanske blir rätt snitsigt. Nu är de som sagt relativt ofixade, så här ser ni alltså då. Om jag borstar upp dem så mycket jag kan, så blir de alltså ungefär så här. Så steg då nummer 1 egentligen efter att jag har rengjort brynen, det är flaska nummer 1 och det är alltså perm. Det här är alltså den lotionen som faktiskt kommer permanenta dem. Jag vet inte riktigt hur mycket man ska ha och så. Men vi får väl se helt enkelt. Jag är lite nervös. Jag ska försöka få upp den här lilla plastflörpen. Sen tror jag, åh jävlar vad den här luktar illa. Jag tror bara att jag stoppar i en topp så här. Så att jag inte får jättemycket på huden liksom. Jag är så nervös nu! Jag lägger alltså på brynen. På alla hårstråna liksom. Sen det som jag såg var utanför här, då tar jag bara bort. Gud, den här luktar så jävla illa. Så, och sedan tar jag en helt ren, jag var sprang och hämtade ur mitt makeup artist kit, en helt ren sån här spoolie. Och borstar igenom ifall jag har missat någonstans. Jag vet ju som sagt inte hur mycket produkt man ska ha. Det är jättesvårt tycker jag. Nu börjar det sticka lite också. Inte göra ont, men det börjar sticka lite. Ja, jag tror att jag har fått överallt i alla fall. Jag ska ta bort lite från huden bara, som kanske inte behöver ligga där i onödan. Sedan ska det här sitta på i 10 minuter. Men man ska också lägga plast på. Och jag hade lite sån här plastfolie. Det är inte heller någonting som vi brukar ha hemma längre. Av obvious miljöskäl. Men jag sätter alltså plast här på. Jag vet inte om det ska sitta emot, men nu gör jag det. Jag antar att det är för att det ska typ koka här inne, eller? Eller vad man ska kalla det. Hej Google, sätt en timer på 10 minuter. Så det gör inte ont än. Inte alls faktiskt. Om det börjar göra mycket ont så kommer jag att avsluta tiden tidigare. Inte om det bara börjar sticka lite. Vi har alltså haft perm solutionen. Rengöring, perm solution. Vi får se hur det blir resten hörni. Halva tiden har typ gått nu. Och jag vet inte riktigt. När jag tittade på Tetsy Petsys video så fick hon väldigt ont efter första det här tror jag. Men jag vet inte om det skedde direkt eller inte, för jag minns inte, för det var så länge sedan jag såg den nu. Men det gör i alla fall inte ont än så länge. Och då var jag rätt noga med att försöka att inte få för mycket på huden, utan försöka hålla det på hårstråna. Och då kanske kompensera, eller alltså då kanske jag får leva med att det kanske inte blir lika perfekt som om man får det på huden, förstår ni vad jag menar? Men I'm excited, det är lite varmt, men jag tror att det är som sagt bara för att det är under
under plasten liksom. Så halva tiden har alltså gått. Mm. Okej, så nu har det gått 10 minuter. Oj, oj, oj. Ska bara ta det här. Och fy satan vad det där luktar, den där perming solutionen. Nu öppnade jag den här lite innan. Det här är, i den här lilla kartongen, en liten rengöringsgrej typ. Eller en liten kam typ. Jag vet inte riktigt. Det står bara, remove the perm solution with Y brush, then apply fixing agent. Så jag antar att man liksom ska... Jag vet inte riktigt. Jag börjar med att se... Åh herregud, kolla mina hårstrån. Kan jag inte bara torka av det, tror ni? Jag ska torka av det värsta, tror jag. Oj, oj, oj. Gud, redan så är de ju jätteföljsamma. Och gud, jag är rädd nu. Men jag har inte ont. Och jag är inte röd. Alls. Men gud, kolla hur de ser ut. Där var jag lite, lite öm, tror jag. Och då menar jag verkligen jättelite. Det var kanske för att jag tryckte också. Men gud, kolla. Ramlar mina hårstrån av? Nej. Det är bara att de ligger konstigt, gud. Men vad i helvete är det här? Är det mina bryn som ser så här roliga ut? Man kan ju typ inte borsta med den här. Fan, gjorde hon det här då? Men gud, vad i helvete. Kolla hur de ser ut. Men gud, jag tror att jag har förstört mina bryn nu. Vad är ens det här? Jag ska ta en ren sån här spoolie som inte har något på sig. Ja, men de är fan där. Kolla. Men gud, kolla vad jag kan göra med dem. Nej, men gud. Vad har jag gjort? Jag ser ut som Wolverine. Åh gud, det här är det roligaste jag sett. Åh herregud. Åh herregud, säger jag bara. Jag måste ta en Instagram story innan vi fortsätter. Okej, nästa steg är i alla fall fixation. Och då står det, jag har gått över till de engelska nu. Apply agent 2 on the lash, then cover your eyes igen då i 10 minuter. Så jag tar alltså den här fixeringskrämen. Återigen ska jag få bort säkerhetsgrejen. Gud, mina bryn! Jag har aldrig varit med om maken. Och sen gör... Sen gör jag då samma sak en gång till då. Jag vet inte som sagt om det var här det började göra ont för Tetsi Petsi då. Kanske. Men återigen så försöker jag få det på bryn, hårstråna och inte på huden för mycket liksom. Säger jag och gör en stor jävla klutt på huden. Men gud, inte kommer de stå upp så hela tiden sen. Jag kan borsta ner dem väl. Jag har inte ont. Jag trodde att jag skulle ha det. Okej, okay. Tror att jag har fått överallt. Måste bara se till att ta rena topp så att jag inte tar massa basilusker. Jag har för mig, jag har aldrig gjort ett lärstift eller så ju på salong. Men jag för mig att man inte ska ha dem blöta och så. Jag för mig att Tetsi Petsi sa det också. I sin video. Men jag tycker också att jag har sett att folk färgar dem. Under tiden. Jag ska googla det när jag sitter och väntar här nu då. Ska vi se, jag ska bara ta bort lite. Men jag är inte röd och det gör inte ont någonting än. Nu sätter jag också på lite sån här bubbelplast igen. Eller plast igen, jag vet inte vad jag la rullen, men det gör jag. Nu tycker jag, jag vet inte om jag inbillar mig hela tiden, men jag tycker att det känns mer. Men det gör inte ont än så länge heller. Ska vi se, på brynen. Oj. Damn girl, that's beautiful. Det här är ju en look i sig. På your default, don't you think? Så då säger vi igen, hej Google, sätt en timer på 10 minuter. Okej, nu har jag då haft det här på mig ungefär 11 minuter. I'm scared, hörni. Tänk om mina bryn bara ramlar av. Nu börjar jag med att torka bort det mesta utav det här då. Okej, de ramlar i alla fall inte av när jag drar, det är ju i alla fall bra. Men här är ju, kolla. Åh, herregud. Ah!
I'm scared. Men gud, kolla. Look. Jag kan göra hur jag vill. Jag kan se ut som Tasha. Jag ser ut som min pappa nu. Oj, oj. Ah, ja, fortsätt rengöra bara. Sen ska man ta cleansern igen. Och då tar jag den här lilla cleanserburken. Är de väldigt mycket ljusare? Jag tror inte det. Frågan är om jag vågar färga dem på det här. Eller om jag bara ska chansa. Vi ser ju att resultatet funkar. Det är ju ingen snack om saken. Så att jag tror inte att hela effekten kommer att försvinna. Oj, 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 oj. Det är bra. Jag tror inte hela effekten kommer försvinna bara för att man färgar dem. Oop! Fumlig match. Jag har inte ont. Jag är inte röd. De har ju flyttat sig. Onekligen. Hur ser det ut nu då när jag borstar dem vanligt? Alltså jag tror att jag hoppar på med färgning faktiskt. Jag kommer använda Depends ögonbrynsfärg och det här är deras nya Everyday Eye. Och det här är färgen brunsvart. Så jag går och färgar mina bryn. Och sedan ska vi se hur allting blev. Okej? Okay? Alltså jag dör. Jag dör. Nu är i alla fall mina ögonbryn supermörka. Och alltså det gör lite ont. Alltså nej, det gör inte ont. Det känns lite när man gör så här. Det tänker jag ganska naturligt. Nu ska jag i alla fall ta på mig Nutrition nummer 3. Och det gör jag på samma sätt som jag gjort det andra. Mm, det här är typ någon typ av olja tror jag. Mm, smells delicious. Så jag stoppar i en tops även i den. Och lappar på. Och nu är de egentligen färdiga. Jag kanske ska bara borsta så att det kommer på alla sidor. Nu är de egentligen färdiga. Just nu så ser det lite galet ut. Men jag är mycket positivt överraskad. Jag tänker så här, bara för sakens skull. Jag låter dem här vara lite en stund nu. Låter det här oljan typ sjunka in och ge dem lite näring. Sen så går jag ut med hunden, går och käkar mat, lever mitt bästa liv. Kanske sätter mig och redigerar lite. Och sedan om några timmar bara när det här sjunkit in liksom och jag, det är säkert att slutet sticka. Så kan vi kanske klippa dem lite, trimma dem lite och se hur de ser ut och jämföra. Så vi syns alldeles strax. Nu börjar vi närma oss något typ av slutresultat innan jag liksom råkar plocka för mycket. Jag använde en sån här brynkniv också ifrån Depend. Bara för att rensa upp såna här småhår som är svåra att ta med en pincett. Jag har också använt min favoritpincett ifrån märket Brow Game. Svinbra verkligen. Och den använde jag bara till för att plocka hårstrån. Så att jag inte liksom slör ner dem. Så nu är de där de ska vara. Jag ska liksom låta de här vara så här nu. Så här blev alltså brynen när de är färdiga. De är betydligt mer buskiga. De är väldigt mörka, det brukar försvinna efter 2-3 dagar, det här värsta mörkheten. Nu vet man precis har färgat. Men överlag så är det så här brynen ser ut nu när jag är färdig. Så mitt resultat blev ju lite snällare än vad Therese Lindgrens blev. De är inte röda, de gör inte ont. Det är möjligtvis lite öm när jag liksom trycker på brynen. Men nu har jag varit väldigt mycket och borstat dem och klippt dem och plockat och så. Så det kan snarare vara det. Men alltså jag tyckte att det här funkade jättebra. Kommer definitivt att göra igen. Det ska bli kul att se hur jag nu kan fixa brynen nästa gång jag sminkar mig. Så tummen upp för mig. Men som sagt, gör inte det här hemma. Och om ni gör det här hemma, var försiktiga hörni. Det är starka grejer. Jag förstår varför man ska ha en utbildning när man gör det. Men det var väldigt, väldigt roligt att testa. Så jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Glöm inte bort att lämna en liten tumme upp och en kommentar. Och prenumerera givetvis gärna om du inte redan gör det. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!